Oj, vad de röjer fortfarande. Min utsikt. Alltså på ett sätt så är det här ganska sorgligt med alla träd som försvinner. Det blir ju så himla ljust och fint här så att vi känner oss ju jättenöjda. Men ja, alla de här fotografierna som jag har tagit här, de kan aldrig bli fotade igen. Jag är väldigt glad att jag har dem på många sätt. Oj, hörde ni? Det rasade. Det tinar så himla mycket. Det är så otroligt härligt väder. Ska du inte komma ut, Jenny? Ska du ligga där? Vill inte komma ut en sväng? Var det skönt där? Ja. Men hej, god morgon. Hjärnan är ett mysterium, säger de på Nyhetsmorgon. Ja, jag håller med. Mackor. Jag tror jag måste göra någon macka med majonnäs. Har du inte sett våran min och Patricks majonnästest, så gör det. Jag tycker det var jätteroligt att göra den videon. Och Patrick tyckte också att det var väldigt kul. Jag kan länka den här nedan, så kan du kolla den ifall du har missat den. Jag skulle vilja tipsa om en grej. I tidigare videor så har jag pratat om mitt hår och hur det har förändrats så väldigt mycket. Och att jag inte har tyckt att det har varit så kul. Och det har liksom, naturligtvis beror ju det på att jag inte har varit till frisören på väldigt många år. Men man känner att det har också liksom förändrats rent strukturellt. Att det har blivit en annan struktur. Att det liksom inte är samma hår. Och de har fått såna här gråa hår också som jag har fått här. De är i en helt annan struktur också än tidigare. Jag har testat så många produkter och saken är den att jag ogillar verkligen att ha produkter i mitt hår. Jag gillar liksom inte känslan, jag gillar inte kladdigheten. Och det här hur det känns dagen efter att det nästan liksom kladdar fast på kudden och att man inte kan dra fingrarna igenom det och sådär. Så andras hår kanske inte blir så, men mitt hår blir så och jag gillar det inte. Så jag har väldigt ogärna produkter i håret. Nu har den här produkten har funnits ett litet tag, men jag har inte testat den för att
jag har liksom tänkt att det är väl som alla andra produkter, att det är, ja, de hypar upp den och så sen så är det ingenting. Den ser i alla fall ut så här. Det är väldigt roligt om man kollar på YouTube tutorials för hur man använder produkten, så säger alla oh, wow. Ja, och låter det så, då blir jag ännu mer skeptisk då. Ja. Men jag har i alla fall, den är inte så dyr den här produkten, så jag tänkte det är liksom värt att testa om det är så bra som de säger att det är. Och jag tycker att det är det. Den är verkligen bra. Man får väldigt mjukt och lent och färgsamt hår. Och det ska hålla också i sig i flera tvättar det här, vilket är ju, om det gör det så är det ju fantastiskt. Nu har jag gjort den här behandlingen en gång. Men håller det inte i sig liksom flera tvättar, så känner jag att det spelar inte så jättestor roll om jag måste spraya in mer liksom. Och jag antar att det är väl olika också från olika personer. Men jag känner bara att jag vill tipsa om den här. Liksom, jag är ju som ingen försäljare av det här. Utan jag känner bara att jag vill tipsa om det här. Om det är någon fler än jag som känner att de har liksom... alltså bara känner att håret har bara blivit skräp och att man vill försöka piffa upp det lite grann sådär. Så var den här produkten jättebra. Den kostade några hundra lappar. Så det tyckte jag absolut var värt det. Det liksom, den tynger inte ner, det känns ingenting på håret. Det enda som känns att det blir mjukt. Åh, härligt! Ja. Och jag och Patrik ska he oss ut på byn, som vi säger här uppe i norra Norrland. Och det är så skönt också, för att vad är klockan nu? Vad kan det vara? Fem, han är 5:30 någonting måste det vara. Och det är så ljust fortfarande. Ja. Patrik han tjatade att han vill åka på IKEA, så här är vi nu från garderoberna. Hur glad är du nu på en skala? Ja, men vi håller på att göra om lite grann i vårat sovrum. Vi behöver en ny garderob, så vi är här och kollar på det. Kolla på att vilken sån här måste vi ha då vi ska göra okonomiyaki. Och kolla, den heter Hjälte! Den måste vi ha! Ta en sån, Patrik! Jag måste köpa en ny kudde. Det här är ju ett ständigt gissel. Kuddar. Är det någon av er som har problem med kuddar? Det har jag hela tiden. Om man hittar en bra kudde så måste man ju byta ut den till slut. Och det är inte alls säkert att man hittar en lika bra. Ja, vi får väl se här om jag hittar någon. Okej, det får bli Hampedon. Det låter som att det kommer att sova jättebra.
speglar, det behövde jag. Hej. Ja, det här var kanske inte riktigt. Ja! Precis en sån vill jag göra. Den här är i trä. Hänga dig, Patrik. Men den där i trä var ju jättesnygg. Mm. Ska vi ta den? Ja. Kolla vilken fin spegel. Kolla hur fint i spegel. Nej, du... Ja, den blir perfekt. Den tar vi. Vi måste nog skynda oss och åka hem. Det blir så dyrt. Godmorgon. Det är fredag idag. Ja, jag är ganska mosig från IKEA-trippen där igår. Men så himla skönt att få det där bortgjort äntligen alltså. Det här med garderober till sovrummet. Det, oj, vad länge vi håller på med det. Av naturliga skäl så tar saker lång tid här hemma hos oss och så. Men det här har tagit extremt lång tid. Så det känns jätteskönt att äntligen sätta det där i rullning. Så jag hoppas att det blir bra också. Att det blir som jag har tänkt det. Ja, men... Jag tänkte käka lite frukost här och ja, det blir mycket med mat på den här kanalen. Men jag ska säga det att jag är så himla glad att jag äter. Att jag får igång mitt system, att jag äter för att jag är väldigt dålig på det annars. Inte bra. Ja, nu ska jag käka min frukost här och dricka mitt te. Men just det. Välkommen du som är ny på kanalen. Så himla kul. Och vet ni att jag har sett att över hälften som tittar prenumererar inte. Jag skulle bli så glad om du ville prenumerera och hänga med mig helt enkelt. Och har du ingen YouTube-kanal så skaffa en YouTube-kanal. Då kan du prenumerera, du kan kommentera och tumma upp och göra sådana där saker. Så, ja. Men... vi hörs väl senare. Hej då!